Fan, jag kan inte prata. Hej och välkomna till en ny video. Det här blir första vloggen på en stund. Jag tror det här blir en vlogg. Men före den här videon börjar, jag tänker bara liksom, för det är imorgon som jag kommer att vlogga. Så jag kommer nu liksom bara, för jag var hemma. Ja, wow. Och sen, jag hade tråkigt. Ja, wow. Och sen hittade jag det här. Wow! Jag vet inte om ni vet vad det är, tror ni vet, men det här är liksom Domino's. Det är legit nice. Men jag har inget annat att filma idag, så jag kommer bara göra något shit med det här. Jag vet verkligen inte vad mina videon är. Japp, det finns ganska mycket stuff. Okej, det här tog legit 3 år att bygga. Få här, sen får den där, dit. Sen där den här loop, och sen kommer den hit. Det här tog så länge att bygga, oh my god. Vilken kommer vara snabbare? Den röda eller den röda banan? Nej. Den där blir grön där. Sen blir den gul. Men vilken kommer vara snabbare? De börjar av samma plats. Far över de här broarna. Ena kommer här, andra kommer här. Men den som kommer... De slutar inte på samma plats. Så man kan inte riktigt veta. Vi börjar. Typ lika snabba. Okej, så det är tillräckligt med fucking Domino's för idag. Vi hoppas tills imorgon, jag ska göra det på ett coolt sätt sen. Jag öppnar mitt fönster, ni ser det är helt mörkt och ja. Nu måste jag stänga det. Bra, se på det här. Det funkar. Men ja, hej och välkomna tillbaka. Det är nu nästa dag och jag ska faktiskt helt snart få till Skansi med min ena vän. Jag vet inte om ni har sett honom, han heter Edvin. Han är en jävla legend. Och ja, sen ska jag bara vlogga där och göra någonting. Så ja, jag tror vi ses där eller någonting. Okej, hej allihopa. Vi är nu här i Skansi. Vi är här i Hesburger nu. Hej allihop. Men ja, vi är nu här i Hesburger och ja, det är allt jag tänker filma nu. Ses snart. Okej, så här är någon sån här random sak. Jag bryr mig inte om det där. Okej, så här kan man skriva någonting. Det ska ni göra. Okej, så det är helt crazy. Vi satt här, vi köpte något skit. Och sen, liksom, när vi kom hit, sen det var liksom typ där någonstans. Ja, typ där. No, han går nu dit och visar. Men där var de fucking typer. Och de stirrade på oss legit i typ 5 minuter så här rakt. Och de typ pratade med varandra. Och de bara stirrade, liksom. De bara liksom, stod där så här. Vänta. Ja, så de legit bara stod där och stirrade så här. I typ, I don't know, 5 minuter. Och när vi bara satt här och gjorde vad vi gjorde. Och ja, de var fucking stirra. De var så här jävla gamla människor. Men ja, det var... Okej, jag ska pranka Edvin och se på det här. Gå! Jag tänker inte berätta vad jag har gjort, men du märker det säkert sen. Insane prank! Jag såg en kid stirra. What? No! No! Jo, men vi är nu här uppe! Okej, nu hittar han sin den där godisen som... Jag hittade en godis. Ja, den var just inne i hans dricka. Ni minns den där insane pranken som han gjorde. Okej, nu ska jag slänga den här ner här. Hoppas det är ingen där. Annars kommer jag headshot med någon.
Okej, jag slänger den upp. Jag ska se om den landar, men jag vet inte. Okej. Geet! Geet! Okej, nu ska vi tillbaka in, tror jag. Eller ska vi? Jo, det var ganska många människor som typ sa när jag slängde den skiten. Okej, det finns en sån här sak som Vans du sa. Vans challenge. Ja, att alla vans, de liksom landar alltid sådär, med botten för dig. Okej, släng den bara för, såhär ganska högt ifrån. Dude. Oh my god. Du, ingen sa det där. Oh my god. Okej, det är actually helt crazy. Jag vet. Do it! Holy shit, bro. Oh. Vilken gun skulle ni ta? Jag skulle ta den här för den är helt huge magasin. Vill jag hitta en fucking crossbow? Shoot, man. Okej, se. Jag har nu en sån här mentos-sak. Men det är liksom bara så här en sån här stor sak. Och jag ska förvandla det till tre sån här små. Okej, se. När jag knäppar då kommer det förändras. Okej, så nu ska vi göra det med Edvin, så vi måste ta bort den här, okej. Jag gör det, för jag är professionell. Pro! Okej. Come on. Oh my god! Try me, bitch. Okej, vi kom nu till någon så här helt tom fucking parking lot. Helt random, vad gör han? Ja, men vi bara är här i någon sån här väg. Det går att komma högre, ska vi dit? P5-man. Den kommer bli stock här. Men fucking sko, alltså. Du tyckte det var fucking P1-an, du. Nej. Den går neråt. Jag tyckte på P5-man. Nej, men vi ska tillbaka upp så, P5. Eller kanske man inte typ får far dit eller någonting. Jag stock här. Men nu är vi stock här, den far inte uppåt. Okej. Nu får den uppåt. Här är en spel. Vi tänker inte ge upp med att försöka slippa dit upp. Ja, nu hittar vi trappor. Ja. Pushar du? Hon drar. Holy shit, det är fucking översvämning här. Vad händer? Det smäcker botten här. Jag är nu låst ut. Vi är låsta ut! Holy shit, det där är djupt. Okej, jag vet inte vad det här blir nu. Okej, och det här blir nu slut den här videon. Vi är nu här uppe, men jag glömde att like och subscribe. Jag tror faktiskt att det blir slutet. Sa det en gång, men water. Okej, men ja, så det blir slutet. Jag glömde att like och subscribe. Hejdå, vi ses i nästa video. Hejdå. Holy shit, det är djupt dit ner. Det är scary as fuck. Nej, alltså. Du skulle slänga min fucking telefon.